Hej och varmt välkommen till den här inspirationsvideon. Något som en del terapeuter talar om ibland och som du kanske har talats om är spegeleffekten. Nämligen att arbeta med spegling när man arbetar med personlig utveckling. Och det är något jag brukar försöka prata med mina klienter om och som jag också har använt mig utav väldigt mycket för egen del. Vad är då spegling eller spegeleffekten? Jo, det är att helt enkelt använda allt man möter i sitt liv i form av vad andra människor säger till en eller gör som på något sätt triggar igång känslor i en. Att se att detta är en spegling in till någonting som pågår inom en själv. Och detta kan då till exempel handla om att man möter människor som säger något sårande till en. Människor som beter sig klumpigt eller illa. Det kan vara någonting man stöter på i något sammanhang där man kanske är helt oförberedd och går in med stort engagemang och stor kärlek. Och så plötsligt finns det människor där som säger eller gör saker till en som gör att man blir oerhört ledsen. Eller kränkt eller kanske till och med rädd. Och då finns det en metod som helt enkelt handlar om spegeleffekten. Nämligen att se vad är det och ställa sig den frågan. Vad är det dessa människor speglar i mig? För hela den här principen går ut på att allt det som vi möter i själva verket handlar om oss själva. Och det betyder att allt det som du triggas igång på triggas igång i dig därför att det finns någonting inuti dig som vill bli läkt. Det finns någonting sårat från barndomen. För det är nämligen så att vi allihop får skador mer eller mindre i vår barndom. Det är helt enkelt naturligt och det är så det är och något som händer alla. Sen kan skadorna vara mindre eller större, men vi alla blir faktiskt påverkade och lite skadade av våra barndom allihop. Och det kan ju låta hemskt, men det är helt enkelt så att våra föräldrar för det mesta gör så gott de kan. Men de har plockat upp beteenden och mönster och tankar från tidigare generationer. Alltså deras föräldrar som har plockat upp något från sina föräldrar som har plockat upp något från sina föräldrar. Och man agerar och gör mot sina barn på ett sätt som man har blivit lärd. Men som kanske inte nödvändigtvis är det som är det mest kärleksfulla. Och det är så våra barndomssår uppstår. Och varje gång vi sedan möter människor som säger eller gör någonting som triggar igång just det barndomsåret. Så reagerar vi jättestarkt med ilska eller sorg. Eller förtvivlan, eller genans, eller panik, eller kanske förälskelse. Vad det än är. För vi dras till något som känner igen den här energin som uppstod i det här barndomsåret. Så nästa gång du möter människor som säger eller gör någonting som är provocerande på något sätt för dig. Våga då ställa dig själv frågan. Vad är det som speglas i mig genom detta som sker? Vad är det denna människa vill lära mig? För vi kan faktiskt välja att se andra människor som läromästare. Att de håller upp speglar mot oss in till något som behöver bli sett och läkt. Det var en del om spegeleffekten. Lycka till med det! Jag hoppas att du tycker om den här videon. Om du gjorde det får du gärna kommentera den och gärna sprida den vidare. Och gå gärna in och läs på mina sidor som kommer efter videon. Glöm nu inte bort att du är värdefull precis som du är. Tack för att du tittade!